Du tittar på Vakna med Energy live i kanal 5 och på radio. För jag tycker den här frågan var lite rolig. Anja undrar, kan du berätta hur man lagar fisk på ett gott sätt? För jag är så trött på fiskpinnar, torra fiskbitar och allt vad det är. Jag vågar inte göra avancerade grytor och sånt. Finns det något lätt recept som man inte behöver vara värsta kocken? Ja, det finns jätte... Alltså, jag tror att man misslyckas med fisk för att man överlagar den. Precis. Alltså att man tänker att det är så svårt och då måste den vara inne så länge. Och så blir den torr och äcklig. Ja, exakt. Man gör det till en stor grej trots att det är ganska simpelt. Och det lättaste receptet jag kan säga är att man lägger laxfilé i ugnen, tar på lite salt, peppar och citron och sen aluminiumfolie över och så i 16 minuter och sen är det klart. Då, det är så lätt. Lax i ugn är så gott. Jag lagar nästan uteslutande all min mat nästan i ugn. Det är ett fantastiskt sätt att laga mat på och väldigt så där bra, för att när man har tjoffat in det så är det så här, då kan man gå och göra annat. Mm. Står man och steker, då måste du vara aktiv hela tiden. Ugnen äger. Ja, det gör det. Och så ska man kanske tänka på, fisk tar ju mycket kortare tid än kött att tillaga. Fisk ska ju inte vara så himla... Ja, men som du sa, fisk, vad som helst, salta, peppra, lite citron på, lite vitt vin. Sen läste du in det, sen är det klart. Ja, du vet ju att skit. Nu la du ändå till vin här. Ja, jag var lite sugen på vin, kände jag. Vi fick in en person som skrev, jag vill ha någon form av respons från dig. Vad tycker du om min smoothie? Får se vad du tycker. Ja. Det är Annika Selin. Mm. Hon har en banan, frysta hallon, frysta blåbär, mjölk, havregryn, solrosfrön, linfrön, jordnötter och ett ägg. Ja, där har vi det. Låter väl trevligt. Men vad hade de för väska då? Mjölk. Ja, mjölk. Väska. Men där hade du kanske bytt ut mot havremjölk eller juice. Men det hade jag nog gjort. Men det är nog bara alltså, min personliga smak, säger man så. Ja, det säger man. Precis. Så att, men det lät ju jättebra. Protein, fett, kolhydrater, toppen. Och har du aldrig proteinpulver i dina smoothies? Jag brukar ha hampaprotein eller ärtprotein, men inga sån här vanilla crunch smoothie latte grej. Det råder ju delade meningar om huruvida man behöver de där proteintillskotten eller om man bara ska äta ren riktig protein istället. Som vi får i oss. Ja, jag säger bara så naturellt som möjligt, så är det ju, blir det ju bättre. Men liksom cappuccino smak känns lite så där. Kan jag tycka. Men man väljer själv. Man väljer helt och hållet. Det är knappast farligt att ta lite protein på. Nej, men man kan ju få massa onödiga sötningsmedel och tjafs. Ja, du menar så, ja. Kemikalier. Även inte, och gaser i magen. Ja. Jo, jag vet. Jag jobbar med två. Fråga mig. Fråga min exfru. Annette undrar så här. Du är som många andra en förespråkare av morgonpromenader och jag undrar om det är någon skillnad på att gå på en kvällspromenad eller morgonpromenad. Det är inte alltid jag hinner gå innan jobbet och jag vill ju inte gärna gå i onödan. Ja. Är det trist? Man vill inte gå i onödan. Det vill man ju verkligen inte. Nej. Det gör man ju aldrig, oavsett. Nej. Man går aldrig i onödan. All rörelse är bra rörelse och vi bör röra på oss mer, så gå i onödan gör man inte. Och jag brukar säga hellre gå en promenad när som helst än att inte gå den bara för att man måste gå den innan frukost. Just det. Och vissa tycker att är ju väldigt så här morgontrötta och hängiga och så, och då kanske man inte ska gå på morgonen, för man kanske bara går och lunkar. Då är det bättre att ta den på kvällen eller dagen när man får lite liksom få ut någonting av den. Jag hörde att det är väl en minimal skillnad att liksom bränna en promenad på morgonen innan frukost mot att liksom, jag brukar alltid tänka så här, i slutändan ska du ju ändå göra det av på 24 timmar. På 24 timmar ska du ju ändå göra av mer än vad du stoppar i dig. Spelar ju ingen roll när du gör det. Men jag tänker på alla de här människorna som typ ställer klockan på 5 för att gå upp och ta den där timman innan. Liksom. Kan de ta någon annan tid på dagen istället för att hålla på och bryta den här sömnen? Och... Ja, man kan ju verkligen göra det. Du tittar på Vakna med Energy.